Ja, hej, vad heter du? Pontus. Ja, hej, hur gammal är du? 13. Varför gör du det här då? För att det är kul. Och vad ska du göra? Jag ska bara snöbollen på mig. Det låter riktigt nice. Så, var bor du? Inget svar på. Varför? Därför. Okej, vilken del av denna stad som vi kan kalla Göteborg bor du? Det här är Skidkunskapsskola. Hej, jag heter Lars Niklas och jag ska pröva hur snöbollarna funkar på min hästkanin. Ja, precis. Gustav vill gärna vara anonym, så vi kallar honom Lars Niklas. Nej! Idag ska vår CP-kanin Pontus här. Han ska göra ett litet stund. Han heter Sven. Han ska hoppa bara. Han ska hoppa bara strumpor runt i snön med t-shirt medan vi kjolar snö på honom. Okej. Okej. Och inga skor. Och ärmarna måste vara uppe. Du måste dansa runt i snön och krypa ner i det. Fredrik vill vara anonym, så vi kallar honom Glenn. Ja, och gärna av min andra topp. Åh, skit mycket! Okej, nu räcker det. Du fick kolla fortfarande. Sluta filma! Nej! Nej! Var det värt för 30 kronor? Ja, det var det. Vad kul! Okej, Pontus, jag menar Sven. Hur var det här då? Kul. Var det här värt det? Ja, totally. Vill du ha en gratis punkspark? Nej. Fan vad bra. Fan, jag fick den ändå. Sluta sula. Jag smeker dig. Jag gillar mig alltså. Okej, som Pontus sidekick måste jag säga att jag är jävligt nöjd. Han är inte Sven! Oj, just det, Sven. Jerry, sluta. Censurera Simon eller? Nej. Jag har min advokat. Jag har min advokat.